souffle. For me, live for me, breathe for me, sing to me, honestly, God in me, I could be more than I gotta be, stole for me, lie to me, nation, hypocrisy, quarter me, driving me, wicked, my spirit inspire me like, yeah. Open correction against some high desert, yeah. Open our mind, it was cast away oppression, open the streets and watch our beliefs, and when they call my name inside the concrete, I pray for every, oh. Freedom! Varsågod, Anders Bagge! Nadja, man blir så extremt oerhört berörd av att se hur du verkligen har hittat din dans, din stil, din sång och det här Eye of the Tiger. Vilken utveckling! Tack! Jag håller helt och hållet med Bagge. Jag är så glad för din skull att du får göra det här med ett riktigt nummer på den stora scenen. Det är en sån enorm bedrift och du gör det så sjukt naturligt och det känns så effortless. Men det är ju verkligen en imponerande sak att göra. För att hon är väldigt professionell. Det passar att ta sig an Beyoncé för dig. Du är liksom perfekt som ett SWAT-team som har kommit in och gör clear, clear! Done. Det är verkligen perfekt. Det underbara är att allting hänger ihop. Under texten när du sjunger, tonerna och intentionen med rörelserna. Det finns ingen glitch emellan. Allting flyter. Underbart. Tack. Wow. Tack så mycket.